Ja, fast det var fel blå färg. Ja, de är ljusblå, de där MFF. Ja, men blått som blått. Ja. Känns det, en dag som det här så är i alla fall det himmelsblå som regerar när man efter 14 år har fått ett svenskt lag i Champions League-gruppspelet. Olof Lund, hur stort är det här då? För svensk fotboll stort, för Malmö FF enormt stort naturligtvis. Det här har varit en barriär som få lag har klarat av, och man kan tycka att österrikisk fotboll borde vara på svensk nivå, men man ska komma ihåg att det här är Salzburg som är uppbackad av Red Bull-miljardären och har ju ett lag som borde slå Malmö FF. Så att, för mig är det en jätteskräll att de tar sig hela vägen. Vad tyckte du om matchen? Nej, fantastisk insats. Åge Hareide måste hyllas. Han kändes lite trött när han kom tillbaka, men han har ju verkligen gjort underverk med Malmö FF. De har tappat spelare, de har sålt spelare, skador och liknande. Och sen måste man ju hylla Max Rosenberg, återvändaren, som är lite internationellt elak, precis så som man ska vara. Inledde matchen med att trycka till en back, och på slutet när han visar sånt självförtroende både vid målet och hålla i bollen. Och sen Marcus Hallst i Finne som har fått Halstinho lite brasilianskt. Men han igår spelade med försvar. Fantastisk match också. Nej, makalös. Och inramningen på Swedbank stadion. Det är till och med de gamla 79-hjältarna måste varit avfundsjuka. Staffan Tapper och dem. De är inte lätt imponerade, de killarna. Men nej, till och med detta imponerade på dem. Jag kan säga att det första jag gjorde när jag noterade segern och tänkte, hur var det gamla laget? Bosse Larsson, Christer Puskas och sådär. De var ändå bättre. Ja, det vet jag. De var näst bäst i Europa 79, men dit når väl inte detta Malmö FF. Man får tänka att världen har förändrats väldigt mycket fotbollsmässigt. Det är så mycket tuffare konkurrens att ta sig ur det. Du, är det HG Herreds förtjänst där? En taktisk listig seger? Det får man säga, att han fick till laget helt rätt, och han har på något sätt fått ett självförtroende i laget, att fast de har tappat Guillermo Mollins, Simon Thern till skador, sålt Mikko Albornoz, ändå kan han skicka in Paco Nat, ersatte Ricardinho, gjorde debut, gjorde fantastiskt bra match som vänsterback. Det är ju någonting med Åge. De leder ju dessutom allsvenskan. Det är ju inga svenska lag som har hanterat det. Både spelar i Europa och allsvenskan. Det blir ju lite klirr i kassan då. Det blir en 100 miljoner minst, va? Minst blir det. Ingen kan riktigt. Man får ju en garanterad summa på 80 miljoner, så får man ju en marknadsdel, och marknaden är för Sverige, det är Skandinavien, och två danska lag åkte ut igår, så marknadsdelen för Skandinavien blir antagligen större. Ingen kan säga hur stor de blir, men det kommer att smälla till för Malmö FF. Så att det är många fans bland andra klubbar som är irriterade på att man tycker att det här är bra för svensk fotboll, för att de tycker att risken är att Malmö FF rycker. Men vi har haft sådana dominanta lag tidigare, och det är svårt att... Pengar avgör inte alltid. Det visade inte matchen minst matchen igår. Vi har ju suttit och funderat på vilka som är drömmotståndarna. Vi har ju ett facit. Ja, det har vi. Ja, som vi plockade ut Real Madrid, va, från första, och sen Paris Saint-Germain, och sen plockade vi... Liverpool, tror jag. Jag tror framförallt Paris Saint-Germain. Det hade man nog kunnat sälja en 500 000 biljetter till om Zlatan kom hem och mötte Malmö FF. Ja. Det är väl en ultimata drömmen. Sen hoppades han väl på själv också. Han skrev ett meddelande. Han skrev ju i appen och var väldigt stolt över det. Då kunde han köpa alla biljetter själv. Ja, dela det, skulle han kunna göra. Han kanske håller lite i plånboken. Olof, vad talar för att Malmö FF kommer att liksom lyckas då att förvalta de här 100 miljonerna och hela Champions League-resan på ett bättre sätt än vad AIK och Helsingborg har gjort? Det är ju exempel som förskräcker. De gick ju bägge i princip i konkurs. Så att det är klart, det är lätt att bli fartblind. Spelarna vill ha mer, agenterna vill ha mer. När man ska handla spelare i Sverige så vet ju alla att Malmö sitter på en stor kassa. Det handlar väl om att man är smart och inte blir fartblind helt enkelt, utan är lite kall och inser att varför vi spelar Champions League tjänar mycket pengar nu, det betyder inte att vi spelar Champions League nästa år. Nej. Det gäller att hushålla med de pengarna. Kanske betala på lånen som man har i arenan, för på så sätt se lite långsiktigt och inte se till att gynna bara agenter och spelare. Men nu när man tittar på alla som är med nu i lottningen som sker ikväll, det finns ju inget dåligt lag. Nej, är det kört för Malmö? Nej, det vågar jag inte säga nu, eftersom jag råkade skriva på Twitter någonting om omöjligt om Salzburg, så jag har halva MFF efter mig i sociala medier. Så jag vågar inte säga ingenting är omöjligt, men det är klart att det är ju berg som ska bestigas, och de lag som
tar sig denna vägen brukar vara väldigt svårt. Men det är ju erfarenheten, komma ut och möta de här lagen, och det är klart att de kan skälla. Det gäller bara att Max Rosenberg går. Visa vägen. Ja, man ser det också, han som har varit med i hetluften. Hur kylig han var, hur cool han var. Ja, alltså sista målet när han dribblar, det tog man inte. Eller straffen. Jag menar, i det läget, det är väldigt press att bara dra upp den mitt i nättaket. Nej, jag tycker det är så roligt för honom, för han har aldrig riktigt lyckats i landslaget. Han har varit lite sån som har fått lite kritik, och han misslyckades i West Brom. Att komma hem och bli en sån, visa vad han kan, är så häftigt. Ja, vad häftigt. Tack, Olof.